Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Idag så kör vi Farming Simulator igen. Och vi är på No Man's Land. För den kartan är rätt rolig. Och ja, vi gillar bara här som vanligt då. Det är den där. Står. Den där, för vi ska spruta detta fältet en sista gång. Det andra fältet behöver inte sprutas. Jag har faktiskt tänkt lite. Och jag sa ju för ett par avsnitt sedan att vi skulle köpt kor. Men jag vet inte riktigt nu, jag är för sig inne på sheds här. Jag sa ju för några avsnitt att vi skulle köpa kor i framtiden. Men jag tror inte att det är värt det. Jag tror det kommer bli alldeles för dyrt. Jag menar 140 000 för att köpa detta. Sen ska jag köpa kor för 100 000, då är jag uppe i 240 000. Och sen då så ska man sälja mjölk då och få igen alla de pengarna. Och jag tror inte att det kommer hända att jag får in 140 eller 240 000. Så ska, man kan ju alltid köpa detta då, men det är ändå bara 50 kor och det är rätt litet. Och jag skulle faktiskt vilja testa något nytt i Farming, eftersom jag aldrig haft grisar på Farming Simulator 19. Jag hade det bara på 17 då. Ett sånt här lite smal pighouse. Det som man tjänar pengar på grisar, det är ju, du får ju gödsel då, både slurry och manure, så du kan köpa på dina åkrar. Sen så får man också då, om det finns 4 olika grisorter, om du köper alla, då får du 4 nya djur var typ 18:e timme. Och då, om man då kör 10 in-game dagar och får 4 djur, då är det 40 grisar, och så får man 1000 spänn per gris. Då man kanske får lite mer om man säljer upp i shoppen. Och då tänker jag att ja, det kan ju vara roligt att testa. Och grisarna är inte så dyra att köpa heller. Och fåren, ja, de har man ju alltid använt kört med liksom. Och jag tycker det är rätt tråkigt att hela tiden bara köra på samma 2 djur, alltså ko och får farm då. Så jag vill faktiskt testa grisar. Och så är den rätt billig med den kost. Den är också i och för sig rätt billig, men kostar bara 90 000. Och så grisarna då, så blir det typ 105 000. Och så får man ju gödsel, mycket gödsel som man kan köra ut på sina åkrar. Och det gör ju att man får bättre skörd, så man tjänar ju faktiskt på att ha grisar. Det trodde inte jag innan, det är därför jag inte haft det nu på 2 år. Men det är faktiskt rätt kul, så vi ska ju köpa det, men jag vet inte vart det ska stå, om man skulle köpa den här utan och ställt det så. Eller om man skulle, ja då ställt det här. Eller kanske ställt det här då. Eller gjort ett annat fält här. Eller om man skulle köpt den här rutan och ställt det här. Det är mycket frågor jag, eller mycket så tankar jag har om detta. Och sen har jag också varit in och moddat ner en massa nya sheds, alltså maskinhallar. Och då kollar jag typ på en sån här liten rackare. Det är ju ändå rätt bra, kan man ställa in sina traktorer. Och sen en sån här då, den är ju rätt stor som sagt. Den är rätt bred med, om jag inte missminner mig. Om man kör in en traktor som ni ser, ja det är... Ja. Men man kan tydligen... Eller är det, ja, det är ju bara så här rakt. Det ska vi köpa i framtiden då. Väldigt lång framtid. Kunde man ju ställt typ... Ja, nej, jag vet faktiskt inte hur man skulle ställt det. Men i alla fall, nu så hittade jag i alla fall plowen, eller plogen då, som jag sa i förra videon att jag hade moddat ner. Och jag sprang ju ända bort hit och sa att den inte fanns, men då missade jag. Det är ju faktiskt den här. 12 meter, John Deere. Riktigt nice är det. Den kan man tydligen lasta på med grejer här bak med, men det är nog onödigt. Då kan man nog sätta på en till, eller någonting. Jag vet inte fan vad den där extra den ska vara till, om det ska vara till en såmaskin kanske. Men den hyr vi i så fall. Skulle kunna köpa den. Nej, kan jag skoja. Så det är det jag tänkt då. Men jag vet ju inte riktigt hur vi gör den. Och nu ska i alla fall den här videon i alla fall ljudet på i alla fall, vilket är bra. Jag har ju spelat in en annan video innan, men när vi köpte det nya växthuset. Och den videon är inte upplagd ändå när jag spelar in detta. Jag tycker det är rätt nice och jag längtar till vad fan heter det, potatisskörden. Längtar jag faktiskt till, om jag ska vara ärlig. Och sen grisarna behöver ju potatis med, så det är ju lika bra att
odlade. För det var inte tänkt att köpa grisarna i odlade potatisen. Men det kan ju bli lite mer potatisodling framöver då om vi har grisar. Men sen är tanken att sälja massa potatis också. Man kan ge lite till grisarna och lite till butiken då. Vilket blir nice. Och som ni ser då så går det ju, eller som ni redan vet, går det väldigt snabbt att fertilisera det här fältet. Vi är ju redan klara. Och det jag tänkte att vi skulle göra i dagens video är fält. För det tycker jag är trevligt att så vårt nya fält med, så vi inte bara gör det så låter det stå. Sådär. Då är vi klara med fertilisingen. Den här traktorn är riktigt nice. Riktigt trevligare när man sitter och kör det. Så. Oj, det ringer nu lite. Där ställer jag då MF'en. Vilket är bra. Sen tänkte jag om man typ kunde köpt en lastare till 135an, men ja, det kanske är onödigt i och för sig. Men i alla fall, nu tänker jag att vi sår vårt nya fält, vilket är väldigt nice. Så vi hoppar in i den här traktorn. Och kör mot fältet. Och träden börjar växa riktigt trevligt nu. Snart dags också att klippa alla dem. Det får ju bli en egen video sen när vi hyr skogsmaskinerna och eller skogsmaskinen vi behöver och hugger ner den. För jag tänkte odla på det nya fältet är faktiskt vete. För grisarna behöver vete och hönsen behöver också vete, så får man så strå med. Jag vet inte om det heter, jag tror det heter hö eller fan det nu heter på riktigt, jag kommer inte ihåg. Så det tänkte jag odla. Och så får man ju det, så behöver grisarna det. Så kan man ju sälja det som blir över. Sen annars här kunde man gjort ett gigantiskt fält. Eller satt en vindsnurra eller två. Jag menar, gör vi hela till ett fält, ja då kommer det bli ett jävligt stort fält. Men det här är ju lajmat och klart med, så det är bara att sätta igång och så. Vilket är trevligt, trevligt. Och grisarna kommer vi nog kunna tjäna pengar på med tiden, som jag har sagt. För då hoppas jag att nu är det avsnitt 23, tror jag. Om jag inte missminner mig. Just nu är det avsnitt 24 är det. Och då tänker jag typ att till avsnitt 30 ska vi ha köpt grisarna. Jag hoppas att vi köper grisarna om 2 eller 3 avsnitt till. Och så hoppas jag att i avsnitt 40 att vi kan sälja iväg massa grisar då. Det hoppas jag verkligen. Och då så man kan ju ha 90 grisar tror jag. Kan kolla. 100 grisar kan vi ha. Och om vi köper typ 12 så har vi 4 stycken av varje sort. Eller nej, vänta, det blir fel va. Då får vi köpa 16 va. 4, 8, 12, 16. Ja, då får vi köpa 16 grisar. Och så när vi har typ 40 till, alltså typ 52 grisar, så kan vi sälja iväg massa jävla grisar. Vilket är nice. Anledningen att jag inte sår där är ju för att vi äger ju inte den marken. Och det är inte så trevligt om man sår där och sen kan man ta skörda där. We'll be right back.
Här var vi tillbaka igen. Ja, det blev ju riktigt nice att vi fick stå upp detta fältet. Och så har jag minimalt med fertilizer kvar i tanken. Så det blev ju bra att vi var klara nu. Rätt fint som ni ser. Den är påkopplad, så den är väldigt nära att slå i marken, kan jag tycka. Men i alla fall, jag satt och tänkte lite på vad vi skulle göra just nu i en game. För det finns inte så mycket att göra just nu faktiskt. Jag har missat ett träd, fan, också. Finns ju inte så mycket att göra in game just nu. Som sagt då. Jag satt och funderade lite på vad vi skulle göra för någonting. Det var det jag satt och muttrade på lite. Jag har längtat ut lite till träden blir klara. Så vidare. Men vi ställer nog denna utanför lagningsstället. Eller ja. Min lilla verkstad. Så lagar jag den sen när jag orkar göra det. Så vi ställer den där. Vet du, ja, nej, undrar jag, går och undrar lite vad vi ska göra just nu, för just nu finns det nog inte så mycket att göra. Vi skulle i och för sig kunna flytta bort en sån, fast vart står min truck då? Här har vi någonting att göra. Lasta av alla pallar. Fan att de står där. Det är nog det vi ska göra. Eftersom att ja, det är, den vagnen kanske är bra om den är tom. Ifall jag ska upp och hämta någonting någon gång. Nu fastnar mitt däck här. Men vad fan. Beep, beep. Kanske skulle förlängt fältet. Skulle varit något gjort. Det är inte så jättebra att de har vält, för det är svårt att få av dem då. Så. Liquid fertilizer. Ja, vi ställer labor om i buskarna här där alla andra står. Men det gör ju inte att de står i buskarna, för när de används så försvinner pallarna. Så det ger ingenting. Så puttar vi av dem eller välter vi dem? Det är en bra fråga hur vi gör. Det går att få upp på den här i fortsättningen, som vi vet i alla fall i trucken. Den går inte att få upp på den här släpet då. Men oj. Om vi tar av den då så här. Nej. Gjorde vi inte, nej. Men vad fan gör trucken? Den här trucken var sämst. Det var fan sämst på riktigt. Fucking bajstruck. Oj, så får man inte säga för gott för det. Skulle varit tråkigt om något hade gått åt helvete. Nej, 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 nej. Så. Jag har sett att man kan säga har pyttesmå såna här hus för djuren. Alltså såna där som kostar kanske 6, 10, 15 tusen. Och så kan man ha typ 50 djur i. Typ 50 får, 50 grisar. Jag skulle vilja haft ett sånt. Men jag hittade inte modsen. Jag var inne på moddav och kollade innan, så var det så här ett garage man kunde modda ner. Och så fanns, så stod det att man kunde ha kor i ena delen av garaget och så garage i andra delen av garaget. Och så tänkte jag, men det skulle vara trevligt om man kunde ha haft typ 20 kor eller någonting. Nej, det var 4. Man bara, wow. Vem vill ha 4 kor? Det måste ju ta evigheter att komma upp till 8000 liter och kunna sälja ett flock. Eller ett lass, eller en vagn, eller vad man nu vill säga. Backar vi tillbaka den här, det var ett väldigt bra ställe kan jag tycka. Så. Ingenting som behöver göras hos hos växthusen, det tror jag inte att det behövs. No.
fort och då behövs det inte här heller. Men om vi typ spolar fram tiden lite. Videon är snart slut så vi gör ingenting att inte har, vi har något att göra just nu. Vi kan ju alltid laga den här John Deeren då, så tvättar vi av den med. Lika bra det. Tvättning av det John Deere så maskin. Kan jag tvätta traktorn med en vän håller på. Lika bra. Vi har den rena däck i alla fall. Nu ska vi bara se om den blir ren här bak. Och IRL så har jag ju massa gamla lantbruksredskap. Om ni vill att jag skulle gjort en vlogg och visat dem så kan ni ju alltid skriva det i kommentarerna. Får jag ingen kommentar så kommer jag inte göra det. Då öppnar vi. Här, vad fan heter det? Ja. Då är det nu än i. Jag trodde att den hade mer att reparera för det tog så jävla tid. Men okej. Stänger vi det igen. Jag tror nästan att vi kör in i garaget. Men eftersom att vi inte har någonting att göra just nu så tror jag att det får bli allting för idag. För det är inte så roligt att kolla på en video där man bara springer runt och letar efter saker att göra. Då får vi nog spola fram tiden lite som jag håller på med nu. Så att potatisen blir klar. Så då har vi mycket att göra framöver. Det är en sak som är säker. Sen också i en video så ska vi göra nytt fält och sen ska vi så gräs på det och då ska vi skaffa gräsmaskiner och så ska vi köpa en BJ. Jag tror den kostar 35 000. Vi kan kolla om det här kanske. Verkar ju inte så. Då är den nog där. Nej, då är den på silos i så fall. Måste den vara. Just det, sån här ska vi köpa då. En sån här pytteliten. För att kunna ha gräset i det. Man skulle kunna ställa den här. Men det ser ju för jävligt ut. Och dessutom så blir det en jävla transportsträcka. Ja. Här skulle man kunna haft den här i och för sig. Om man skulle ta bort de grejerna där. Eller så. Så kunde man flytta på mitt bröte. Så kunde man satt den typ. Fan. Så, typ. Högt ner i trädet kanske. Ställt den där. Eller om det skymmer utsikten för huset kanske. Här, typ. Vadå you not own this land? Skämtar du eller? Jag tror det här får bli allting för dagens video. Tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att... Jävlar. Tumma upp, dela, kommentera, prenumerera. Och slå på notisklockan så ni inte missar en video. Och där var mitt potatisfält klart. Väldigt trevligt kan jag tycka. Nice, nice, nice. Så det får bli nästa. Och där är också det klart, men det får vänta. Trevligt. Då har vi ju att göra framöver i alla fall. Det är en sak som ni är säker. Så då blir det att skörda potatis till nästa video. Så vi syns då när det... Hej, hej.